Vi börjar lite från slutet här. Ja, ja. Vad händer när vi dör? Det börjar mjukt. Ja, nu har jag upplevt det där. Men jag tror inte det är större fara. Jag är inte skräck. Utan, ja, jag hoppas i alla fall att få se det berömda ljuset. Det gör jag. Och, ja. Hur är himlen om du får bestämma? Himlen om jag får bestämma? Ja, då är det egentligen en då vill jag att vi får vara änglar där. Ja. Mycket kvinnor. Ja, det är godis. Ja. Så att det är, man vill egentligen att det ska vara som en sagovärld där uppe. Och att alla lever i glädje och samvaro. Det skulle vara vilja. Du känns ju helt orädd för döden. Ja. Tror du att det här kommer bestå även när du verkligen ligger för döden? Då kan du komma och ställa den frågan. Jag kommer. Ja. Lovar du att ringa oss då? Ja, om jag hinner. Ja. Jag får lägga in oss. Ja. Nej, men jag hoppas det i alla fall. Jag tycker att man vet ju det där såklart. Det är det enda, egentligen rättvisa. När man träffar en del dumskallar. Att vi alla ska dö. Ja, det tycker jag är rättvist. Ja. Mm. För att det är den enda rättvisa som finns egentligen. Det låter lite elakt, men så är det. En del människor som lever, de skulle egentligen aldrig ha fått chansen. Nu öppnar du upp för en lång diskussion. Ja. Du var inne lite grann på i början här med att din tro har kommit tillbaka lite mer när du har blivit äldre. Nej, det har aldrig legat där, men man blir mindre blyg, man kan prata med, man erkänner inför sig själv ungefär i alla fall hur man är. Mm. Och det är styrka. Mm. Du, om man lyssnar på hela podcastintervjun som vi har gjort med dig, då kommer man ju få höra... Kallas det podcast? Podcastintervju, ja. Precis, ja, det är nya tider. Ja. Då kommer man få höra lite mer om, du har ju faktiskt gjort en slags förhandling med vår Herre, ja, om hur länge till du ska få leva. Ja. Men vi säger inte hur länge till det blir, tycker jag. Det kan man få veta om man lyssnar. Nej, det är så... Nej, vi säger inte hur långt. Vi säger inte, det blir en liten cliffhanger, tänker jag. Ja, det tycker jag. Lite som när rederiet tar slut. Ja. Man vet inte. Himmel och jord må brinna, höjder och berg försvinna, men den som tror ska finna löftena, det står kvar. Den här andra stämman, det kunde vi farmor ha gjort. Ja, jag var ju.